Lotta Engbergs personliga hälsning till Pernilla inför Allsången passade på i direktsändning. Vet ni vad? Sommaren är här och detta innebär att två allsångsprogram tar över tablån. Under måndagskvällen var det dags för Lotta Engberg att ta plats på Liseberg för andra veckan i rad. Mitt i direktsändningen tog hon tillfället i akt och passade hon på att skicka en hälsning till någon mycket speciell, sin konkurrent Pernilla Wahlgren. Sommaren är aldrig detsamma utan magisk allsång. Varje år sjunger vi med tillsammans till några av våra mest älskade låtklassiker, som vi aldrig kan få nog av. Sommaren är faktiskt inte här på allvar, förrän vi har börjat ta ton till Stockholm i mitt hjärta. Och snart är det dags för en alldeles ny stjärna att ta plats och axla programledarskapet i Allsång på Skansen. Under tisdagskvällen den 27 juni är det dags för Pernilla Wahlgren att ta plats på Solliden-scenen och sätta sin prägel på ett av våra mest älskade tv-program. När nöjeslivet fick en pratstund med den folkkära profilen på presskonferensen inför årets Allsång på Skansen, var det en pirrig men glad Pernilla som berättade om sina känslor. Det känns bra. Det känns pirrigt och mäktigt och stort, och jag är jättetaggad. Roligt känns det, sa hon till nöjeslivet. Och att få sätta just sin prägel på programmet är viktigt för stjärnan. I samma intervju med nöjeslivet berättade Pernilla Wahlgren att hon främst jobbat med manuset för att få till sin alldeles egen prägel och språk i programmet. Nej, eller manusmässigt, och så kommer det ju vara mycket jag. Att jag får vara lite spontan och så där. Jag hoppas ju liksom kunna få vara lite busig och att det bara ska hända saker hela tiden och ta in publiken mycket. Den planen vill vi hålla, sa hon till nöjeslivet. Lotta Engbergs hälsning till Pernilla Wahlgren i Lotta på Liseberg. Och att just Allsång på Skansen drar igång har knappast undgått någon. Uppmärksamheten har varit stor kring premiären och hur Pernilla Wahlgren kan tänkas vara som programledare för stora folkfavoriten. Och någon som riktat särskilt uppmärksamhet just kring att Pernilla tar över tv-succén är ingen mindre än hennes konkurrent, Lotta Engberg. Under flera månadskvällar i sommar är det Lotta Engberg som tar ton till Allsång på Liseberg, medan Pernilla får Skansen att gunga på tisdagar. När det var dags för Lotta att äntra scenen under måndagskvällen ville hon också uppmärksamma sin konkurrent och skicka en särskild hyllning till Wahlgren i direktsändning. 1985 gjorde då hon debut i Svenska Melodifestivalen, blott 17 år gammal. Och imorgon gör hon debut som allsångsledare i våran huvudstad, sa Lotta Engberg i direktsändningen och fortsatte. Vet ni vad? Nu tycker jag vi tar och hyllar Pernilla Wahlgren genom att ta oss till Piccadilly Circus. Och mycket riktigt, Lotta och hela Liseberg sjöng med till Pernillas otroliga melloklassiker från 1985.